Vi har precis lämnat skolan och där vi har börjat vår resa till Uganda och Rwanda. Now I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop and that's what's bothering me. I wanna be a man cop and stroll right into town. Men så håller vi på att sätta upp tältet. Hur går det? Jävla då! Alla andra är typ klara. Vi har lite kackor. Och vårt bara sjunker. Elin, kan du se? Snyggt jobbat. Nu är vi i Eldoret. Och vi har sovit här. Nu ska vi packa ner tältet, äta frukost och packa ut bussarna. Och vi ska åka till Uganda. Nu är vi på campet. Vi kom fram hit typ klockan 7. Så vi, det var mörkt när vi kom fram, men vi har suttit i tälten och duscha och äta middag. Imorgon ska vi på en så här river rafting halva dagen, typ så här 6 timmar. Och sen så ska vi på en sunset cruise. Lite pasta.
Kajsa och Vilma. Prank TV. Kolla här. Ebba bakar vi upp och ser rakt ut. Vi har liksom egen strand, eget bad. Ja, det finns inte Bill Hartje här. Nej, jag tror inte. Ska jag nu? Ja. It's man's red fire to let my dream come true. Now give me the secret, man cub. Come on, conclude me what to do. Give me the power of man's red flower so I can be like him. Oh. Tracking. Och vi har en guide. Vi ska leta liksom efter en speciell Punishment Island, för här släppte man i land kvinnor för typ 80 år sedan bara, som hade blivit gravida så här, innan de, alltså marriage typ, och de kunde inte simma så de lämnades och dör. Så nu sitter jag och Samuel här ute i en kanot och det går inte bra, alltså vi paddlar och paddlar och paddlar och vi bara snurrar runt, alltså vi kanske har satt oss bak och fram, alltså jag vet inte riktigt, men det går bättre när vi paddlar bakåt. Så att, alltså, jag vet inte riktigt vad som har hänt här, men vi började typ där. Och nu är vi här liksom. Och vi har ändå varit uppe i 10 minuter nu. Kanske. Så att, vi ser på en del. Åh, det är så vackert. Kolla vad fin solen är. Eller man ska inte kolla in i den. Extremt fint. Så, nu är vi vid gränsen mellan Uganda och Rwanda. Vi har precis fått våra stämplar och allt som vi behöver för att komma in i Rwanda. Ja. Det tog, skulle ta 4 timmar till gränsen, men det tog typ 2. Det blir skönt. Och nu ska vi käka lunch. We believe you see it true. Shubidoo, can it like me? Shubidoo, can it like me? You, men du. Lina. Nu är vi framme på bordet. Nu är vi tillbaka på hotellet igen. På förmiddagen var vi på så här memorial ställe för folkmordet som var här i Rwanda. Men sen också vi hem och åt lunch på hotellet och så nu ska vi till
någon kyrka där det också dödades. Nu ska jag testa avokado fries att förstå. Oj, vad varmt. Ja, det smakar varm avokado. Måste ju maximera. Vad säger vi, Lina? Gott. Gott, säger vi. Thank you. Oj, oj, oj. Vad säger vi, Lina? Oj, oj. Nöjd, nöjd, nöjd. Vad var det? Ett idag. Ingen ebola här inte. Nu är Uganda Ronda slut. Och alla har åkt hem och skolbuss hem, men nu ska vi till Dani. Tagga!